Hej! Jag heter Frida Runemo och jobbar som projekteringsledare på JM. Just nu står vi i visningslokalen för Gunhild. I Gunhild bygger vi 217 bostäder, fördelat på ägarlägenheter och bostadsrätter. I anslutning till Gunhild anläggs en stor grön park som blir områdets gröna lunga. Här kommer finnas gröna, stora gräsytor och plats för lek. I Gunhild får man en bekväm vardag med all vardagsservice på nära håll. I Spånga centrum, 400 meter bort, finns restauranger, butiker och barnomsorg. Nu ska vi ta oss ut till byggarbetsplatsen. Och medan vi går dit så ska ni få träffa arkitekterna. Jag heter Mats Karlsson, ansvarig arkitekt, Lindberg Stenberg arkitekten. Jag heter Mattias Dahlgård och är arkitekt och jobbar på Lindberg Stenberg arkitekter. När vi började jobba med Bromstenstaden, då hade vi en vision om att skapa en modern småstad med ett levande gaturum. Det skulle vara butiker, det skulle vara ingångar till lägenheterna direkt från gatan. Lite grann som i Holland, tänkte vi. När vi tänkte fasad, då ville vi låta oss inspireras av det industriområde som faktiskt Bromsten var en gång i tiden. Och då är det lätt att tänka tegel. Sen hittade vi de här tegelsorterna där det är en lite mörkare. Mm. Som man då kan ha för att få indelningen i fasaden lite tydligare. När vi ritar bostäder lägger vi ytorna på rätt ställen. Vi jobbar med öppna planlösningar, bra rumsamband och vi jobbar mycket med ljuset i bostaden. Och vi vill också att det ska vara tyst, både inom fastigheten och utifrån. Och sen ska det vara vackert också. Hej, jag heter Fredrik Hansson, arbetar som platschef på JM. Vi står här ute på byggarbetsplatsen för Gunhild i Spånga. Som ni ser bakom mig så har vi påbörjat markarbetena. Vi kommer därefter fortsätta med pålningen. Därefter kommer vi att fortsätta med våra betongarbeten. Vi kommer att driva stommen nerifrån hela vägen upp och vi kommer att avsluta med taket. Därefter påbörjar vi de invändiga inredningsarbetena och den utvändiga finplaneringen. Hej Frida! Nu tar vi första spadtaget.